Välkommen till Bonum bostadsrättsförening Bolognier. Här bor du nära både stadspuls och grönska. Ett enkelt och bekvämt boende för dig över 55 år. Moderna lägenheter med inglasad balkong. Alla med utblick mot gemensamma gården. Fokus på gemenskap och möjligheterna är många. Träna på utegymmet. Odla tillsammans i odlingslådor. Eller bara umgås på den härliga gården. Föreningens gemensamhetslokal med tillhörande uteplats ligger i eget hus på gården. Här kan du umgås med grannar eller boka för egen fest. Blir gästerna kvar över natten kan du hyra övernattningslägenheten för att fortsätta umgås nästa dag. Här behöver du inte bo större än du själv behöver. Bo på bekvämt gång- och cykelavstånd till resecentrum. Bara en promenad genom Bolognerskogen och sen är Göteborg eller Stockholm bara någon timme bort med tåg. Skövde centrum når du också med en kort promenad eller cykeltur. Och där hittar du allt du behöver. Välkomna. Vi har bott här drygt en månad. Och det bästa med en ny lägenhet är att slippa alla bekymmer. Tycker jag är jättebra. För mig var det att flytta innan jag blir jättegammal. Och jag vill flytta in till stan igen. Och sen var det en stor lägenhet nära till parken och centrum. Vi har en dotter i Stockholm så att det kommer bli gångavstånd upp till järnvägen och stationen. Och, ja, det är gångavstånd till hela stan. Mm. Och vingelavstånd hem om man nu ska ha roligt. Ja. Ja, vi har bytt garageplats. Det enda vi har gjort, det var nära en vägg och det var lite trångt där på våran bil. Men i övrigt så har de varit jättetrevliga hela tiden. Jag ringde en igår kväll och frågade om vi trivdes från Riksbyggen. Man blir lite förvånad. Vi fick nycklarna den 12 september. Mm. För min del just det här att man blir äldre så är det också... Huset ligger så bra till med bussar. Det är väldigt centralt. Ja, men det är som Gunilla säger att det är ju centralt ligger det här. Gångavstånd till stan och ja, teatern och konserter och vad det nu är vi ska på. Och i sommar kommer Diggiloo komma till parken också. Ja. Bolognerskogen. Det som är positivt där också, det är ju att vi har vår samlingslokal. Och kunna hyra. Och sen även att man har gästrum. För att många har väl säkert barn och barnbarn som kommer. Och då är det också perfekt om man sitter i en tvåa. Att man har de här lokalerna. Att det är nyttiga också. Så att, och jag är förvånad att det inte tvåorna har gått tidigare. För de är, jag tycker personligen att de är bättre än de andra i planeringen. För jag tycker att de är så ljus och fin. Jag jobbar som bonumvärd i bostadsrättsföreningen. Min viktigaste uppgift är att vara en del av det sociala livet. Jag får göra allt från att anordna och hålla i olika aktiviteter. Vid inflytt så är det mig man möter. Då guidar jag och introducerar de nya boende i området. Så att de ska känna sig trygga och känna att de hittar i huset och i utemiljön. Det här är en väldigt rymlig lokal. Det finns bord, det finns stolar, det finns kuvert för 30 personer. Det finns allt man kan tänka sig om man vill laga mat eller om man vill baka eller vad det kan vara. Är detta livet du längtar efter? Ett fantastiskt boende på Bonum. Där du till exempel tar bilen direkt ner i garaget när du varit och handlat och hissen upp. Så hamnar i denna fantastiska miljö. Varmt välkomna att kontakta mig. Vi har ett fåtal lägenheter kvar.